Servus, Dirk. Vänta lite. Tack. Axel. Axel. Du kan få på den här om du vill imorgon, så får du testa hur varm den är. Men det är typ inte skiten heller, så det är det som gör det. Tänk om jag vill ha dem igen då. Axel. Säg inte klubben längre. Då har vi Pontus på start.